Så där. Här ska jag lösa ekvationen. Och här så stöter jag på ett litet problem. och Problemet är att jag har 1,5 upphöjt till x här. Och 0,85 upphöjt till x. Sådär, Det hade varit mycket lättare om jag bara hade haft ett sånt här. 0,85 upphöjt till x till exempel. Men det jag måste göra nu det är att försöka skriva ihop de här två faktorerna som är på vardera sida. Så att jag bara har någonting upphöjt till x för då kan jag gå vidare och logaritmera. Så okej, okay, hur gör vi det här då? Jo, jag väljer den bas som är minst. Och så dividerar jag med den på båda sidor. Så jag delar här med 0,85 upphöjt till x. Och jag delar där med 0,85 upphöjt till x. Jag ska alldeles strax ta i tur med 42 men just nu så låter jag 42 han stå kvar. Och så gånger jag med kvoten 1,5 uppåt till x genom 0,85 uppåt till x. När jag har faktorer och när jag utför division här. Så spelar det ingen roll om jag tar 42 gånger 1,5 dividerat med 0,85. Eller om jag tar 42 delat med 0,85 upphöjt till x gånger 1,5 upphöjt till x. Eller om jag tar 42 gånger den här delat med den. Det spelar ingen roll hur jag gör. Så, eller om jag tar den genom den först gånger den. Alltså det, det blir samma resultat. Multiplikation och division har samma prioritet. Så därför kan jag skriva det här, den här vänstersidan på det här sättet. Och Kvar på högersidan så har jag bara 280. Nu ska jag skriva om vänstersidan lite mer. 42 multiplicerat med en parentes. Eftersom exponenten är lika stor så kan jag skriva det här som kvoten. 1,5 genom 0,85 inom parentes upphöjt till x så här är lika med 280. Enligt en liten potenslag som säger det att A delat med B upphöjt till X är lika med A upphöjt till X genom B upphöjt till X. Och så kör jag den baklänges sådär. Nu dividerar jag med 42 på båda sidorna. Sen använder jag miniräknaren här för att kontrollera 1,5 dividerat med 0,85. Vad det är för någonting. Och det är ju... Inte något snyggt tal på det där sättet. Så det jag gör då är att jag dividerar med 42 på båda sidor och låter den här kvoten stå kvar. Så jag skriver då 1,5 delat med 0,85 inom parentes upphöjt till x är lika med 280 genom 42. Sen tittar jag bara 280 genom 42. Är det något snyggt tal? Nej, det är det inte. Så, där. Så det jag då måste göra det är att jag måste få ner det här xet. Så då får jag logaritmera båda sidorna. Så då får jag att logaritmen av den här parentesen 1,5 genom 0,85 multiplicerat med X är ungefär detsamma som logaritmen av kvoten 280 genom 42. Så där. Den här parentesen är egentligen onödig. Den kan jag ta bort. Jag dividerar i alla fall med det här LG1,5 genom 0,85 på båda sidor. Så får jag att x är ungefär lika med och så får jag en kvot här. Och så LG 280 genom 42 dividerat med logaritmen av 1,5 dividerat med 0,85 och så tar jag fram suddet och så sen så snyggar jag till lite grann. Jag behöver inte ha det så stort. Det här är det jag kommer fram till om jag använder Ehm, algebraisk metod, det ska inte vara ungefär lika med där. Det ska vara lika med det ska vara lika med där också. Inte ungefär lika med. Det, där är fortfarande, det här är fortfarande exakt och det här är fortfarande exakt. Sorry för det. Men sen då när jag kommer hit så då kör jag fast om jag löser den här algebraiskt utan att använda en räknedosa. Men om jag använder räknedosan så kan jag få att x är ungefär lika med och så sen så tar jag logaritmen av 280. Nu måste jag ha parentes här. Logaritmen 280 dividerat med 42. Slut parentes. Dividerat med logaritmen parentes 1,5. Dividerat med 0,85. Och så sen får jag lika med och det är ungefär 3,34. Här ska det vara ungefär lika med eftersom jag gör en avrundning. Nu tänkte jag stanna av filmen och sen tänkte jag starta den igen och visa hur man löser den här med ett grafritande verktyg. Och även hur man kan använda solfunktionen för att lösa den här.